Hallå kompis, det är Rune i rutan här. Jag sitter och läser tidningen City Malmö för september. Och säger jag är så enormt besviken. Så mycket skit det händer i stan nu för tiden. Har vi bara kunnat återvinna det kunde vi gödsla hela Skåne och förmodligen bara byta Småland också. Men jag läser nu i september 12-13-åringar som rånar varandra. 15-16-åringar som rånar butiker. 20-30-åringar som skjuter ihjäl varandra. Det är ju fruktansvärt ju. Malmö har varit en lugn och avslappnad stad. Och kom ihåg det, Malmö är min stad. Om du som tittar på detta också bor i Malmö, så är det din stad också. Och det är schysst, har vi någonting gemensamt. Då kan vi kanske tillsammans göra Malmö till en bättre stad. Som det har varit en gång i tiden, med lugn och ro. Jag måste ut på stan och kolla läget vad folk tycker. Häng kvar. Nej men kära någon, sommar ser ut. Fimpar överallt. Det är många ungdomar som döms till samhällstjänst. Kan de inte skicka hit någon av dem som kan städa upp skiten? Eller kanske kan våra politiker fixa det här asfalt som de har gjort i Tokyo. Då har vi en kvinna. Hon sa ut att det varit med sedan långt tillbaka in i förra århundradet. Hon måste vara intressant att prata med. Hallå kompis. Hej hej. Jag håller på att kolla läget i Malmö. Jag undrar om jag skulle få ställa några frågor till dig. Ja, det kan du väl få. Ja, det är schysst. Hur var det i Malmö när du var tonåring? Jo, det var lugnt och skönt. Man kunde gå var som helst. Man var aldrig rädd. Man behövde inte låsa cykeln. Och var man ute och dansade så lämnade man väskan vid bordet och sånt. Det låter ju underbart. Ja, det var helt skönt. Ja. Hur tycker du att det ser ut i Malmö idag då? Ja, då får man vara på sin vakt minsann. Vadå till exempel? Ja, för ett tag sedan så var det någon som tyckte att mitt halsband var snyggt så det ryckte de ifrån mig. Nej, Jo. det är fruktansvärt ju. Ja, visst är det. Så därför får man ha bijouterier istället. Ja, men det ska man ju. Ja, visst är det. Men han behövde pengarna. Ja. Vad är det med, går du ut på kvällarna och sånt nu för tiden? Ja, det gör jag. Jag har bestämt att jag ska inte vara rädd. Ja, det är så många av mina kompisar som är det och inte kommer att hälsa på mig på kvällarna. Ja, det är synd ju. Ja, visst är det. Och jag går bara på sådana gator där det är lite folk och jag vet att det. Vad tycker du att vi ska göra för att vi ska få tillbaka lugnet i stan? Försöka få föräldrar att fostra sina barn. Ja, och tänka mindre på sin karriär. Det är helt rätt. Okej, tack ska du ha. Ha en bra dag. Samma. Hallå kompis. Ja, det var som damen sa. Det händer för mycket skit här i stan. Och jag tror hon har rätt när hon säger att föräldrarna ska uppfostra sina barn. Det är viktigt. Så är du förälder, så uppfostra dina barn. Det händer så mycket skit i Malmö så det är dags att dra igång en kampanj. Och då drar jag igång kampanjen Stoppa moralförstöringen. Vi har länge jobbat med Stoppa miljöförstöringen. Men vad ska vi ha ett framtida samhälle till som är rent och fint när det är en massa fobiker som bor där? Alltså, stoppa moralförstöringen. Och du som tror på Gud, eller tror på Allah, eller tror på dig själv, kan inte vi komma överens om att vi ska visa varandra lite mer respekt och vara lite mer empatiska? Det kan inte vara så svårt. Alla tjänar på det. Och om du hjälper till och många andra hjälper till så kan vi göra Malmö till en dödskjuts stad. Hade det varit häftigt? Jag kommer till att fortsätta läsa City Malmö och i slutet på oktober kommer jag till att göra ett nytt reportage och tränga lite djupare ner i skiten och se vad som händer. Vi ses då. Ha det så bra. Peace out. Now I guess I'm just a hippie, long-haired and insane.